Nu kan han ge Sverige ledningen i straffläggningen. Oj. Han tar en liten Siljans väg. Ja! Har ni sett? Det är bland det värsta jag sett. Det där är ju nästan... Så är det en klassiker. Jag menar. Oj, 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 oj. Det är bland det kyligaste jag har sett någonsin. Titta! Alltså, jag minns en straffspark i VM i fotboll som en tjeck gjorde för massor av år sedan. Han lobbade in den. Men...